Välkomna till Plattform 4, programmet som sänds i samarbete mellan Lokalradion i Gävleborg, Skaraborg, Örebro, Jönköping och Kristianstad. Och idag sänds Plattform 4 ifrån Radio Kristianstad. Ulla Robeck heter jag som är programvärd under förmiddagen. Och här tänker vi att bjuda på mycket musik och mycket svensk musik. Vi ska få träffa orkestern Kickis och prata med någon medlem i orkestern. Trubaduren Jan Norman. Doktor Gustav Åberg, mannen som en gång var med och byggde upp Valdemars udde till det konstmuseum det är nu. Men idag ska han läsa en av sina egna noveller för oss. Och den handlar som sig bör om Österlen i Skåne, där han bor numera stor del av året. Allt detta i Plattform 4 under hela förmiddagen fram till klockan 12. Och vi inleder med Kristianstads storband med Lena Marie Wallén vid sångmikrofonen. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. New York med Kristianstads storband under ledning av Jett-Åke Wallén och med dottern Lena Marie vid sångmikrofonen.
Alltså här i mitten av april, det är ju den 15 idag, så har ju våren aviserat sin ankomst i stora delar av landet. Och jag tänkte att vi nu ska lyssna till Vivaldis Våren. Det är Berliner Philharmoniker under ledning av Herbert von Karajan.